Så vi ska prata om ordning och reda i produktdokumentationen, och då är det såklart PDN vi ska prata om idag. Och agendan då, som sagt, vilka möjligheter vi har, vad vi vinner på att få lite ordning och de vanligaste funktionerna som vi har i PDM-systemet, och sen vad man kan förvänta sig av det vi kallar en quick start. Så utmaningar som vi ser hos våra kunder är ju typiskt då filreferensproblem. Det är, ja, det här är ett vanligt bekymmer när man sitter med 3D-CAD. Det skapas väldigt mycket referenser mellan filerna. Assemblyn behöver hålla koll på alla sina ingående parter. Och ritningen vet ju vad den ska visa, och här emellan då finns det ju då länkar. Och de är inte alltid jättelätta att hålla koll på manuellt, och särskilt inte då när man sen ska revidera och skapa flera utgåvor av en och samma fil. Sen är det inte så himla lätt att hitta rätt underlag heller när man letar efter filer på en server. Vilken fil var det överhuvudtaget? Var det den här? Är det här rätt? Vad heter den här? Vad var det för artikelnummer på den där? Det är inte alltid vi kommer ihåg numren så bra. Vi människor är ju inte helt perfekta när det gäller att komma ihåg siffror. Den fil jag har hittat, är det en gammal version eller är det den som gäller just nu? Finns det nyare nedstoppat i någon annan mapp någonstans? Är den här filen jag har hittat klar? Är konstruktören färdig med den här? Eller är det så att den är under arbete just nu? Håller de på och donar? Det är också väldigt svårt att avgöra när man hittar filen på servern. Sen om man är flera stycken på företaget, så är ju också en ständig fråga det. Har vi samma arbetssätt? Gör vi likadant hela tiden? Eller är det så att vi gör namnsättningen olika? Kallar vi det för bara artikelnummer? Kallar vi artikelnummer och namn? Eller hur beter vi oss där? Kör vi på samma mallar? Gör vi PDF-er av ritningen, eller skickar vi iväg SolidWorks-ritningen till den som vill ha det? Eller gör vi e-drawings av det? Ja, ni förstår själva att det finns jättemånga saker och ting som kan styras upp i själva arbetssättet också. Sen har vi nästa sak, och det är just det här när man ska sprida information också. Väldigt mycket av vår tid går ju åt till att informera andra. Informera om att saker är klart, eller hämta in information om hur någonting ska göras, eller om vi har fått hem sakerna, eller vad det nu kan vara för någonting. Så allt det här är väldigt, väldigt vanliga utmaningar som vi ser att våra kunder brottas med. Så då är det klart att då finns det ju lösningar på de här sakerna, såklart. Och filreferensproblemen löser man ju helt enkelt genom att ha ett verktyg som hjälper till att hålla koll på det här. Tillåter oss att döpa om filerna och håller koll på om vi flyttar dem också, och sen hjälper SolidWorks-sammanställningen att hitta de här sakerna, och ritningar också för den delen. Sen så är det bra att ha versionshantering på sina filer, för då kan man ha kvar flera utgåvor, också otroligt stort hjälpmedel. Och sen för att överhuvudtaget då kunna hitta, så sök är ju väldigt bra funktion, och ha något annat än Windows Search, och kunna söka på betydligt mer än bara ett filnamn. Kunna söka på en benämning, kunna söka på vem det var som gjorde det, när och så vidare. Och det gör vi ju också då när vi lägger till nästa steg, som är revisionshantering och arbetsflödet. Så i metadatat, det är sånt som är description och sånt då. Men om vi också har ett flöde, alltså något som visar den process då som vi har när vi jobbar. Kanske att vi först skapar någonting som är nytt, och sen skickar vi det på granskning, sen blir det frisläppt. Sen ligger det under ändring för att det ska bli en ny revision. Så granskas revisionsändringen och så frisläpper vi igen. Och så kan vi snurra runt där ett antal gånger. Då är det ofta så att vi vet om vi är ute efter ett dokument som kanske då är frisläppt i produktion. Då kan vi sortera på det med hjälp av vårt flöde och bara leta rätt på den typen av filer. Och det i kombination med att vi vet att den hade en viss benämning och sådana saker gör att det blir mycket, mycket enklare. Sen en annan stor utmaning är ju where used, alltså var används den här filen? Om jag nu ska revidera den här saken, var sitter den? Var har vi stoppat in den? I vilka produkter sitter den? Och då är ju ett alternativ för en del av våra kunder, det är naturligtvis att ta det här artikelnumret och så går man till sitt affärssystem och så tittar man där, för där finns det också en where used-funktion. Men det kan ju vara lite knöligt om man har några stycken saker att springa iväg och göra det där. Man kanske inte ens har en egen klient då av affärssystemet. Så då löser man det helt enkelt genom att titta på det i PDM-systemet direkt. Var används filen?
Och sen har vi en förhandsgranskning som också hjälper till att bedöma, är det här rätt fil? För vi känner ju igen geometri mycket lättare än vi kanske då kommer ihåg att det var ett visst artikelnummer. Och sen så har vi då det här med arbetssättet. Där får vi en möjlighet att styra upp ett arbetssätt genom att man helt enkelt har lite smarta funktioner som gör att ingen hittar på sin egen metod. Vi kan ha ett automatiskt nummeruttag så man får nästa lediga nummer på nya filer man skapar. Vi kan i bakgrunden göra pdf-er och steppfiler när vi frisläpper dokument för att då ha den typen av neutrala filer som vi kan skicka iväg till leverantörer så att de inte får allt vårt SolidWorks-data. Och istället för att man ringer någon och säger att något är klart eller mejlar eller går över till deras skrivbord och berättar saker och ting så kan vi passa på också när vi ändå gör processen i PDM-systemet att se till att de får en pling i mejlen istället att det är färdigt. Så ni har ju redan förstått att alla de här lösningarna, det är det vi har i ett PDM-system. Så i SolidWorks PDM, där ligger då all den här funktionaliteten. Så vad har man då vinna på att få ordning på sitt produktdata? Ja, det korta svaret är ju allt. Det är otroligt behagligt att ha någon som hjälper en hålla koll på de här referenserna och som ger en också stöd i att man förstår att man har hittat rätt fil. Och det blir en mycket behagligare arbetsmiljö helt enkelt. Men det är ju även annat som man direkt kan peka på är bra med det här. Och det är att det går ju fortare att hitta filer. Och man vet att det är rätt revisioner. Och man använder mindre tid för att reparera sina sammanställningar. Man kan låta andra hitta saker i systemet. Det är lättare att lära upp folk. Man har kvar alla revisioner och det finns så mycket runt det här och jag tog ju bara ett urval av saker här och sånt som jag vet uppskattas när man då har infört ett PDM-system. Och då har vi ändå inte pratat om de här vardagliga sakerna som att man ser vem som jobbar med vad och lite sådana prylar. Men så att få ordning på sitt produktdata det är nästan som natt och dag faktiskt att få hjälp att hantera alla SolidWorks-filer och även sånt runt omkring. Då. Det kan ju vara specifikationer och annat runt omkring produkten. Då går vi över och tittar lite på de vanligaste funktionerna. Och den här listan kan ju göras jättelång, men alla PDF-system har ju någon typ av versionshantering och revisionshantering. Så att vi kan sätta revisioner via granskningar och sådana saker. Och så har vi då hantering av metadata. Vi kan sätta en description på våra filer, alltså en benämning så vi kan söka enklare och vi kan använda den in i ritramen och i stycklister och sådana saker. Så att den här listan är ju jättelång, så jag tycker vi tar och tittar lite grann istället hur det ser ut när man kör PDM-systemet. Jag växlar lite kvickt över här till SolidWorks. Och här på skärmen så har vi en SolidWorks-sammanställning. Och det vi ser här, det här är PDM-systemet. Så PDM-systemet är integrerat i SolidWorks. Så här kan vi se data om de här prylarna. Så låt mig ta bort mig själv här bara så att ni ser vad vi håller på med här. Så det vi kikar på här, det är ju då en sammanställning. Och den har då ett antal ingående komponenter i sig. Och här får vi då hjälp från PDM-systemet som då visar att vi har en sak här som är äldre. Den här röda raden här, den indikerar att i min sammanställning så ingår det en version som inte är den senaste. Och är vi flera i teamet som sitter och jobbar så möjliggör ju också PDM-systemet att vi kan jobba på samma assembly, samma produkt. Det är inte så att vi allihopa kan ändra på samma detalj samtidigt, för då kan det ju lätt bli kaos. Men däremot så kan vi allihopa se vem som ändrar på vad och få en liten pling här ute i vår task pane när vår kollega har gjort klart en ny version av en fil. Och det är det som har hänt här då, att det har kommit en nyare utgåva av den här då. Och då kan jag väldigt enkelt gå och plocka in då den senaste av den här detaljen. Genom att bara göra en get latest och då kommer vi se här hur vi får in en senare utgåva då som verkar vara förstärkt. Och då ser vi då att vi har fått en helt annan geometri här då i vårt träd. Så det är ju en sak då som man absolut kan göra. Man kan samarbeta kring de här sakerna.
Sen så är det ju så också att man har då alla sina kommandon tillgängliga här. Så vill vi jobba med den här detaljen så har vi då incheckning, utcheckning och alla de verktygen på plats här inne i SolidWorks. Vi kan öppna upp dem och jobba med dem helt enkelt. Och hur ser det ut då för de som inte har SolidWorks? Jo, de jobbar ju istället då i utforskaren. För det fina med SolidWorks PDM är att man har valt att integrera sig i utforskarmiljön. Och utforskaren behärskar ju alla som kör Windows till vardags. Så tröskeln är väldigt, väldigt låg att komma igång och använda det här systemet. Så att det man har här är att vi är inne i ett valv. Och där kan vi då gå omkring i de här mapparna och göra precis sådana saker som vi är vana vid. Man kan klicka ner i olika mappar och se vad vi hittar för någonting. Och vi har då så mycket mer information än vi till vardags har på filer i utforskaren. Här ser vi en hel kolumn med benämning som vi naturligtvis kan sortera på. Vi ser att vi har olika status på de här filerna. Och det är något som är kopplat till vårt arbetsflöde. Det jag nämnde att vi kanske startar med att en fil är ny och sen så granskar vi den och så frisläpper vi den. I det här fallet ser vi att vi också har lite skruv mot bricka saker och här ligger någonting för granskning just nu så den där ska granskas. Och sen har vi också data i form då av vårt kort här. Det är här vi skriver in den här typen av information så att vi har den här att söka på. Och sen ser vi också att vissa saker har hunnit få en revision medan andra nya då, de har ännu inte fått en revision. Och lite grann hur man sätter upp det här. För det är också något att förstå att PDM-systemet är konfigurerbart. Det går att anpassa till den verksamhet man har. Så har man viss benämning på godkända dokument så kan vi då anpassa systemet till det. Och nu kommer vi in på det där med en quick start. För vi vill ju såklart hjälpa igång våra kunder så effektivt som möjligt. Och vi såg ju att en metod för det här det är ju att sätta sig ner med ett blankt papper och så börjar man prata med sin kund. Okej, vad vill ni ha? Vad behöver ni? Och det är en väldigt tidskrävande metod. Det är en väldigt ineffektiv metod. Som kund vet man ju inte alltid heller vad man vill ha. Man kanske mer vet vad man vill åtgärda för problem. Och generellt sett så kan det ta väldigt lång tid innan alla fakta kommer fram på bordet. Så det är ett trögt sätt att göra det. Och jag brukar jämföra det med att om man ska bygga ett hus, då kan man ju naturligtvis köpa råmaterial. Man kan ju köpa stock och så kan man ju börja med det. Och det motsvarar ungefär att sätta sig med ett blankt papper och bestämma sig liksom, och börja plocka ihop saker och se vad man ska ha. Då. Så det vi har gjort istället det är att vi kör en typ av idé kring att väldigt mycket kan vara konfigurerat och klart. Jag skulle säga så här att alla våra kunder är unika. På något sätt är ni allihopa unika. Men era PDM-behov, de utmaningar ni har för att hantera SolidWorks-filer och hantera produktdatafiler överhuvudtaget är väldigt lika mellan de här olika bolagen. Och det har gjort att vi har sett ungefär vad behövs. Och då har vi skapat då det vi kallar för en quick start. Vi har tagit då en bunt funktioner vi behöver i PDM-systemet, konfigurerat dem och då bundlat ihop dem i en quick start. Och dit ska vi gå. Så då tänkte jag förklara lite grann vad vi har stoppat in i en sån här quick start då, för att då snabbt och smidigt komma igång med PDM. Så det är tre delar i det här. Och den första delen det är en installationstjänst. Där tar vi helt enkelt programvaran och installerar det på den server som är hjärtat i systemet. Och det här gör ju vi tämligen ofta och vi vet ju precis vilka knappar vi ska trycka på. Så det här går ju raskt undan att få in då en databasserver, alla PDM-komponenterna, PDM-licenserna. Och också databasbackuppen då, så vi vet att vi säkerställer att saker och ting backas på rätt sätt över tid. Sen har vi den här färdigkonfigurerade miljön som vi stoppar in då i den här databasen. Så att vi börjar med någonting som är otroligt likt det vi behöver. Och här finns det då flöden.
Och det är själva processen då när man jobbar. Och det finns då kort att fylla i metadata på, bedömning och vem som har gjort saker och ting och vad det nu kan vara för någonting. Vi har en nummerserie som nummersätter nya dokument, vi har revisionsserie, vi har automatisk PDF-generering, vi har grupper med olika rättighetsnivåer och en bunt andra prylar som vi ser att det här är någonting man behöver. Och sen den sista punkten, den går ut på att vi då tar den här quickstarten och justerar den så att det blir anpassat till vår kund. Har ni en revisionsserie som är ABC eller har ni 01, 02, 03 eller har ni något annat? Då ställer vi in systemet så att det motsvarar det som man använder på företaget. Om man inte vill passa på att byta såklart. Vi kopplar också ritramen till PDM-systemet så att man ser att den uppdateras när man fyller i korten i PDM:en och så vidare. Så att man får så mycket tillrättalagt och enkelt som det bara går helt enkelt. Sen gör vi en genomgång också, visar var knapparna sitter och vad de gör så att alla användare redan dag ett vet hur man checkar in och checkar ut och gör de här grundläggande operationerna. Så det är det vi har då petat ihop i en quickstart. Och det vi har sett då det är att nyttan med att vi gör hela det här paketet är att på installationssidan så vi kan ju de här sakerna. Istället för att man sitter och försöker läsa sig till det här eller klickar och provar tills det funkar så gör ju vi det här mycket, mycket raskare helt enkelt. Och vi vet ju att det blir korrekt. Och sen kan ju vi prata med IT. Vi har ju samma språk som dem när det gäller de här sakerna med backupper och exporter från databasen och den saken. Så att vi vet att det blir rätt helt enkelt. Och varför har vi då den här färdigkonfigurerade miljön? Jo, därför att det går ju mycket, mycket snabbare att starta med någonting som är 95% rätt än att behöva bygga upp det från scratch. Så det är ju naturligtvis en viktig punkt. Sen gör det här också att man direkt ser saker och ting som kund. Så här att, aha, men så där kallar inte vi det. Hade vi frågat om det så hade det varit svårare att hitta. Men när man ser ett färdigt förslag, man säger, det där gillar jag, det där gillar jag inte. Och så kan vi då diskutera hur man kan ändra det. Och samtidigt så är det också det att vi har ju baserat det här på många års erfarenhet. Så vi vet att det här fungerar. Det är aldrig en diskussion om, ja, kan man verkligen göra så här? Kommer det här att funka i en produktutvecklande miljö? Utan det vet vi. Vi har gjort det åt så många vid det här laget. Så att vi vet att det här är en bra väg framåt. Sen finns det ytterligare en nivå av det här med att vi har bundlat ihop allting i en quickstart. Det är att även om man har jobbat bara några år här på Solidinier så kan man leverera en väldigt, väldigt bra lösning till våra kunder. Eftersom vi har då använt best practice-erfarenhet under många, många år och stoppat in i det här. Så varje individ behöver inte lära sig allting under 10 års tid för att sen kunna leverera en bra miljö. Och sen så anpassar vi systemet till er och det är ju för att det ska vara enklare att komma igång. Använder man samma ord som ni redan har, då blir det ju lättare för folk att lära sig. Och att vi finns i utforskarna är ytterligare en sån aspekt som gör att det är väldigt låg tröskel att komma igång. Så det är också en väldigt bra aspekt då. Och som kund, när man då köper PDM-systemet, så får man räkna med att ungefär en dag av arbetstid går åt då. Och det är för att kunna svara på frågor om vad man vill ha för nummerserier. Det är för att kunna rota rätt på de ritramar ni använder. Det är oftast mer än en variant. Det är för att titta om man ska anpassa lite stycklistor och lite sådana saker också. Och sen är det ju genomgången som tar tid då för alla som ska använda systemet. Men ungefär en dag. Och sen då har vi ju sett då att nyttan med att vi har just gjort hela det här paketet också är att vi snabbar ju verkligen på införandet. När vi kommer med den här färdiga konfigurationen så är vi ju nästan framme. Och vi minimerar ju också risker med det här för vi har redan provat alla de här sakerna. Så ni som kund behöver liksom inte gå på någon mina och se att vi då har testat något nytt på er. Och det förenklar ju också hela införandet och det blir mycket tydligare internt att ja, men det här är en gångbar metod. Och vi vet att vi får med de funktioner som vi
behöver förse en kund med. Om vi håller nere alla de här dolda kostnaderna när man ska prova själv och sitta och mickla tills man får till någonting. Det syns ju inte i någon kolumn någonstans. Men det är ändå tid som tas ifrån att man istället skulle sitta och produktutveckla. Gartner gjorde en undersökning för ett par år sedan och visade att en konstruktör som sitter och jobbar mellan 40-60% av den tid man lägger ner ägnas ju åt att manuellt sköta allt det här då som ett system kan hjälpa till med. Det är jättemycket tid. Så kan vi spara in bara 10 procentenheter här så kan ju de läggas på något mycket, mycket vettigare än att sitta och reparera sammanställningar, leta filer, berätta för någon att en fil är klar eller vad det nu kan vara för någonting. Det är otroligt mycket tid som man kan vinna på att använda till något mer värdeskapande helt enkelt.